måste vara lite sudoku. Men nu när jag är här, häng med. Nu ska Melker berätta om de nya stormakterna och vad som hände efter det 30-åriga kriget. Genom det 30-åriga kriget hade maktförhållanden förändrats i Europa. Habsburgs försök att ta kontrollen över det tysk-romerska riket hade misslyckats. Tyskland förblev långt fram i tiden uppsplittrat i ett stort antal furstedömen. Och så småningom förlorade kejsaren all makt. Som de nya stormakterna i Europa framträdde Frankrike, Nederländerna och England. Härmed hade också en geografisk maktförskjutning ägt rum i Europa. Från söder och öster. Mot Atlantkusten i nordväst när handelsvägarna löpte samman. Så, nu när vi har lite tid över hade jag tänkt att vi kunde prata om de nya stormakterna. Följ med mig här. Hallå. Prisa Kristus, sa Herren där, efter en greps av skräck. Amen. Här står en vanlig protestant utöver sin religion och jag kommer en katolik, det bådar inte gott. Det här kriget pågick i 30 år innan protestanterna lyckades vinna mot katolikerna och... Nej. Melker insåg nu att han var alldeles för trött för att fortsätta. Jag såg inte. Efter 30 år i kriget så var Frankrike en stor makt. Deras kung blev 14. Ja, vad hände egentligen med makten? Det var ju så att påven förlorade all makt när kung Ludvig tog all. Ludvig tog inte bara makten från påven, utan även adeln, och tog bort den militära rätten. Under tiden Ludvig gjorde detta, så konkurrerade Holland ut Hansa. Den tredje stormakten var England. England var en väldigt stor handelsnation. Men vad fan! England hade också väldigt kontroll på världshaven. Sammanfattningsvis var alltså Frankrike, England och Holland som var stormakter efter 30 år i krigen. Det var allt för oss.